Jaha, nästa roliga sak. Vi är fortfarande på Autopartner. Ja, detta är senaste vårt första ducted fan-tillskott från Pilot RC, eller Pilot RC på svenska. Och det är ju en EDF-maskin med elektriskt infällbara ställ på. Mm. Så. Kommer helt förmonterad förutom att man får skruva i servon och limma fast ving och stabbe. Vad är ställ och det? Är det aluminium eller är det plast? Det är nog äkta kompositplast. Men fjädrat nog ställ. Så? Ja. Och det är riktiga luckor. Du får ta lite närbilder där. Riktiga ställ och luckor. Och... ja. Och sen är den komplett med servon och allting eller? Komplett med allt utom mottagare och ack. Är det. Så till stort sett en... Ut och köp en 3 eller 4 cells ack och sen ut och flyg. Storlek? 2200 ungefär. 3 cells eller? 3 eller 4 cells. 3 eller 4 cells. Ja. Vad sitter det för EDF och sånt i den då? Jag har en sån. Nu ser om vi kan filma in på motorn där. Jo. 70 mm. Mm. Pris? 2,9 färdig. Utan vack. Med servon och ja. Även fällbart ställ och det. Ja, och stället är ju förmonterat på modellen. En udda lösning på pullpullen. Men... de har inte lärt sig allt ännu. Ja, det där är push-pull. Alltså, var det det? Det var vajer där till och med. Ja.